Om du får i uppgift att ge respons på en kurskamrats arbete så hittar du det arbetet på flera olika sätt. Det kan finnas på översiktssidan direkt när du kommer in i Canvas. Det kan också vara så att inne i kursen, om uppgiften ligger i en modul så kan det finnas en länk i modulen till kamratresponsen. Men du hittar det också inne i själva uppgiften. Skulle det vara så att läraren har meddelat att ni ska ge varandra respons och du inte hittar något arbete att ge respons på, så kan det bero på att du själv inte har lämnat in din text. Du måste nämligen själv lämna in för att kunna få tillgång till någon annans text. För att komma igång med en respons så klickar du på namnet på den som du ska ge respons till. Och jag gör det här inifrån uppgiften. Här till vänster kan du ladda ner arbetet i originalformat om du vill spara det på din dator. Men för att skriva kommentarer direkt i texten så ska du klicka på Visa feedback till höger. Och nu blir det ganska pluttigt. Men uppe i den grå menyn finns en knapp för att växla till helskärmsläge. Använd den, för det underlättar enormt. Och känns det pluttigt här så kan du bara zooma in lite grann så att du ser vad du gör. I menyn finns det flera olika verktyg för att skriva kommentarer och det är även möjligt att välja färg på kommentarerna. Och du kan laborera med det här i lugn och ro. Skulle något bli fel så är det bara att leta efter en liten papperskorg för att ta bort det du skrev. Om ni är flera som ger respons på samma arbete så kommer du inte kunna läsa vad de andra skriver. Det är bara den som får responserna plus läraren som kan läsa vad du har skrivit. Det kan vara skönt att veta. Om du vill ladda ner arbetet inklusive dina kommentarer så klickar du på nedladdningssymbolen uppe till vänster. Då kommer du att få det nedladdat som en PDF. Du måste alltid avsluta din respons genom att ge en kommentar i sidomenyn. Så jag tar och avslutar helskärmsläget och gör det. Och om du nu går tillbaka till uppgiftens sida så kommer du att se att du har fått en grön bock på att kamratresponsen är färdig. När du själv har fått respons från en kurskamrat så ser du det på samma ställen där du brukar se att du har fått respons från lärare. Och du kan också gå till inlämningsdetaljer om det är så att du vill se respons som du har fått skriven direkt i texten.